Vad den filmar. Du kanske borde dra upp den lite mer, jag är inte så kort. Hej och välkomna till en ny YouTube-video! Det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan, men idag har vi ju faktiskt gjort ett intro. Jaha, vi gjorde det förra gången. Idag ska vi julpynta hela huset. Det är ju faktiskt december och det enda vi har gjort är lamporna där bak. Men ni ser, de är jättesnygga, verkligen. Men ja, vi ska köpa en julgran, lite julpynt, pepparkakshus också. Just det, vi ska bygga pepparkakshus. Ja, vi vloggar bara hela dagen. Ja, vi vloggar hela dagen, vi ska på Avicii ikväll, så att, det kommer bli skitkul. Häng med. More energy, more passion. All right, nu är vi här i bilen då. Vi är på väg till Arninge och ska köpa lite grejer. Har vi bestämt oss? Ska vi ha ett barrgran eller fake? Barrgran? Ja, men, alltså, en riktig, äkta gran eller ja, inte? Ja, en riktig gran. Jag vet inte, vi fick ju världens lektion av din mormor i morse. Ja. Att vi inte ska ha äkta gran. Nej, exakt, för tydligen luktar det. Och vi bor ju typ, det är ju inte en etta, men liksom... Det är kanske, typ en etta. Ja, men det kommer ju typ lukta... Ah, kolla. Det kommer lukta typ barr i hela... Ja, men jag tänker inte det. Vi ska ju åka iväg nu på fredag. Ja, vi ska till Spanien, så det kommer en massa vloggar där. Och då kommer ju det falla massa barr på golvet, så kommer det stinka och så kan det vara jättestökigt hemma. Vi ska köpa fake gran på Rusta. Oh. Rusta är goated. Hittat ljus. Vi måste slänga ut de här tuggorna också. Men alltså, de är så goated. Okej, ska vi svälja dem på tre? 3, 2, 1. Borta. Vi behöver spegel. Vi hittar spegel. In i korgen. Är den här? Nej, hallå. Den här får inte gå sönder, annars får vi 7 års otur. Så... Ja. Det var lite svår, eller grejen? Du kopplar inte vad du menar. Ja, det syns inte. Nu ska vi visa. Oj, jävlar. Problemet är nu bara du att det är lite stel stämning. Oliver Cantarelli. Ser du vad jag är på? Det är inte ens en kantarell. Men det är en svamp, det är det som är poängen. Prickar du? Yes. Aha, jag såg inte. Så kolla, det är ju snö på granen. Ska vi ta en sån? Den är så liten. Åh, oh, jävlar! Nej, man ska ha bara en vanlig grön. Den här var dock lite ful, vi har inte den. Där! Den här var ju skitsnygg. Den var ju jättesnygg. Ja, för 5 lax, jo tjena. 5 000? Driver du med mig? Alltså en äkta julgran kostar inte ens 5 000. Ska vi typ köpa en? Var inte den här granen jättedeppig? Alltså kolla, du filmar inte ens mig. Men jag hinner, jag kan, du måste hålla så. Nej, du får hålla då. Sorry. Den här då? Den var ju söt. Kolla inte hit. Gissa hur mycket det kostar. How much is too much? 2999. Jaha, fan. Det är lite väl mycket för en gran. Men den här då? 1 och 3 för en julgran. Det känns jättetokigt, eller va? Det känns som en julgran. Alltså julgran måste... Enkelt. Nej, men 200 spänn för julgran. Ka-ching! Ska vi ta en sån här runt julgranen? Som åker runt. Men vad fan ska vi ta för julgran då? Hur kan den här kosta 800 spänn? Den är ju liksom tom. Åh! Tomte Gunnar. Ska vi ta för julgran då? Ja, men här finns ju bilder, kolla. Den här är ju goated, den ska vi ha. Fan, 1 och 6. Men det är väl lugnt. Alltså det är ändå Oliver som betalar, så ja. Vi tar den. Den här tar vi. Så stelt det här. Vart är vår... Vi behöver en sån här matta också. Det ska vi också ta.
Varför är det människor överallt? Ja, det är människor överallt. Det är alltså, det jag försöker säga. Klockan är 10 på en tisdag. Klockan är halv ett. Klockan är halv ett på en tisdag. Varför är det människor? En sån. För de kan vi lägga på vår balkong. Det här är fan gott. Det är gott. Ska vi ta en tomte? Folk kommer ju hitta vår balkong. Ja, folk kommer veta att vi har en sån. Den här är ju söt. Det är ju fake Olof. Det är Olof. Den behöver vi. Där ska jag kolla. Oj, den var typ lite vibe. Alltså nej, vi kommer aldrig använda dem. Okay. Det är jätteonödigt. Fine, fine. Men jag tycker ändå vi ska ha gråa. No. Vad kostar det här Tutti då? Det här kostar 2. Kostar det? Ja. Va? Ja, min kostar 3 och... Så det kostar 5 lax? Ja. Vi köpte julgrej för 5 lax. Så. Ja, men, nej, det är någon bi kommer köpa på den. Vi kan ställa den här kanske. Vad jävlar vad det är för plats. Ja. Det är gott. Snyggt! Tänk om det finns billigare julgran här. Köp den för 1,7. Förlåt, men varför heter det Dollar Store? Om det kostar 30 kronor för 2. Då borde det kallas 15 kronor store. Ja, det borde inte kallas för Dollar Store då. Exakt. Vad har du hittat för något? Inget. Berätta. Men jag har inte hittat något. Nej, men berätta. Men berätta. Jag har inte hittat något. Sluta. Men berätta. Jag har inte hittat något. Kollar att inte min var mutad. Woho! Du ser, Dasha, hon har inte riktigt fattat det här med teamwork. Nej. Så vår spegel har precis spräckt eftersom jag fick bära den helt själv. Den här får inte gå sönder, annars får vi 7 års otur. Woho! Yeah! Måste visa tofflorna. De är faktiskt jätteslay. Drip check! Okej, okay, men nu ska vi börja printa julgranen. Åh, oh, för fan, jag kan inte gå runt så här. Okej, men nu kör vi. Mm, ska vi lägga den på kolla? Men vänta, ska vi inte göra det lite? Men du sa ju nyss att vi skulle återvända boxen. Så här. Ja, det ska man. Oh! Oj, den ser typ lite äkta ut. Oj, den har ju en lampa. Åh, den luktar barr också. Men vad tror du, det är plast. men den har lampa på, kolla. Ja. Nu behöver vi inte en lampa. Jag kanske behövde köpa fötter till den. Det gjorde vi aldrig. Nej. Ja, ah, här är fötter. Oh yeah. Men vilken är längst ner då? Va? Vilken ska längst ner? I mean, I'm trying to figure it out. You don't gotta be rude. Vilken ser störst ut? Oh jävlar, den pajar bara. Kolla, man kan ju ta av den. Ja, den ska vara åt andra hållet. Kolla, man kan göra så. Så, säg att du är bäst. Kolla! Den blir goated. Kolla! Vad är det här? Kolla, vi fick en vit kran. Oh ja. Åh, oh, wow! Funkar! Jävlar, jag trodde faktiskt inte det skulle funka. Det var jättesynt. Så. Nu måste vi flytta det här bordet jättemycket mer. Jag ska inte help. Men varför hjälper du inte till? Så. Oj, oj. Det är så man snackar med dagens barn. Ja, lite så. Där sa du. Det sa du något. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Granen är klar, men nu tänkte jag också bjuda på en liten house tour. Vi har nämligen gjort det lite juligt här. Vi flyttade in här för 6 veckor sedan. Så, nu köpte vi de här. Jättefint. Men det jag tycker gör väldigt, ja, som gör den väldigt fin är just de här ljusen. Pan up there also. Det är ju typ ett loft, så det är ju 4,5 meter upp i takhöjd. Men här borta har vi hallen. Nu har vi lite skräp. Kolla hur jag ser ut. Här har vi toaletten. Dusch. Jag. Och sen så... Ja, ska vi visa här uppe också eller? Där uppe sover vi. Det är inte så mycket att visa. Där har vi allt möjligt. Jag vet inte vad jag ska säga. Det känns lite som jag... Det känns lite som att... ...ocentrerad. Tada! Julgranen är uppe! Det tog en stund, men jag tycker den blev väldigt fin. Nu har jag och Dasha, vi har varit på TikTok-event. Mm. Så klockan är 11 mitt på natten som klockan ni ser. Klockan är 11? Ja, det är mörkt ute. Vi är jättetrötta och imorgon klockan 7 måste vi vakna för vårt flyg till Spanien. Mm. Men! Vi vill bli klara. Ja, vi vill faktiskt göra de här tråkiga pepparkakshusen nu. Där jag kommer göra det bäst såklart, för alla vet Oliver is the goat. Jag tror faktiskt att min kommer bli finare, om jag ska vara ärlig. Jag tror vi behöver en sax för att öppna de här. You know how to bite, huh? Okej, men jag tänker att vi fixar vårt pepparkakshus. Rösta i kommentarerna vem ni tror kommer göra snyggast. Och nej, jag tänker att jag ska ha lite istappar-mode här. Baking glue. Jag vet inte om det funkar faktiskt. Vad jobbigt att allt är stängt. Man måste öppna. Det är jätte... Åh nej, nej, det där är inte ätbart. Jo. Mitt mål är bara att använda alla tomtar. Nej, jag vill ha en tomte. Jag vill ha två. Kolla. Nej! Du får inte härma mig. Jag ska ha en tomte så kommer ut ur skorstenen. Alltså, jag har redan förstört mitt hus. Det är jättefint. Åh, kolla, jag gör sådana här istappar. Jag vet inte om man ser det, men jag tycker mina blir jättefina. Ska vi ha TikTok live? Ja. Då kan vi få massa roliga frågor. Hej, har du tagit min? Du kommer inte längre kunna sända live. Va? Oj, har jag blivit bannad? No. Jaha, ja, då får du vara live. Vad har jag gjort? Vi spelar in en YouTube-video just nu. Men jag tänker att vi kan ha musik över ifall vi inte har något att säga. Mm. Ja. Kör bara YouTube. Nu är det musik över. Nu är det timelapse. Mitt livsmotto är att vara en istapp. Det är därför jag är istapp här. Någon skrev, har stor ångest inför min 18-årsdag. Vad ska jag göra? 18-årsdag? Ja. Ingenting händer när jag fyller 18. Vad händer när du fyller 18? Jag blev 18. Ingenting hände? Jo, det som hände. Okej, okay, men jag avbryter. Man tror att allt kommer hända när man fyller 18. Ingenting händer. Så? Förutom att man får sitt bankkonto. Får man det? Har inte du ditt bankkonto? Nej. Ja, det är mitt. Och man kan ta körkort, den är stor. Och man kan köpa cigaretter. Okej, vill ni gifta er? Nej, jag vill ha barn direkt. Och sen vill jag dö. Det är bra, det är så här Darwins evolutionsteori. Man ska så här, lämna sitt avtryck och sen ska man gå. Jag tycker du är ju den i vårt förhållande som har varit väldigt tydlig med att du vill gifta dig. Speciellt innan barn. Absolut. Jag känner så här personligen. Personally, jag vill gärna get a ring innan jag ploppar ut en bebis ur mig. Vad känner du? Ja. Du känner som jag. Det är ju ett rimligt, men samtidigt, mina föräldrar, jag gav ju mina föräldrar ringen. Jag tycker det är gulligt. Det är gulligt. Mina föräldrar var 30 när de gifte sig och jag var 5. Men ja, det är sant. Det är väl en säkerhet liksom. Ja, alltså jag tycker det är jättegulligt att du gav dem ringen. Ni vet, okej, okay, jag har bestämt mig. Jag går artvägen. Åh, jag ska göra ett trä. Ett träd. Alltså, jag tror inte du har ju en chans att vinna när du ser det här, tänker jag. Alltså, hörni, ni är inte redo för det här. Okej, okay, liven sa att den var jättesnygg. Jag tycker själv... Men samtidigt... Att jag har lagt en jävligt bra foundation.
Vi sätter en timer på 5 minuter. Ja, om 5 minuter är vi klara. Då får ni skriva Oliver eller Dasha. 5 minuter kommer vi visa de här. 5 minuter som du klock. Fan vad nöjd jag blev alltså, jag måste säga. Titt ut, så ser han. Är du klar? Nej, jag är inte klar. Kolla inte. Det känns som att du inte gör ditt på kakshus längre. Men jag är klar. Mm-hmm. Jag var en snäll gubbe. Är du klar då? Nej, det var slut. Mm. Okej, och då var... Ja, men jag skulle ändå säga att mitt hus är klart. Alltså det är ju ganska fint. Kan jag få florsocker? Vad fint, tack. Okej, här är mitt pepparkakshus. Dash för Dasha. Här har vi Goated, Olivers pepparkakshus. Kör lite mer på den kreativa sidan eftersom jag är en väldigt kreativ person. Och här visar ni den glittriga men också den röda sidan av livet. Tack så mycket för att ni kollade på videon idag. Det blev lite vloggaktigt med allt möjligt. Imorgon drar vi till Spanien så... Det är dags för oss att gå och lägga oss. Ni får jättegärna rösta i kommentarerna vem ni tyckte gjorde snyggast pepparkakshus. Och glöm inte att följa för att inte missa vår Spanien-vlogg. Spain-vlogg! Hejdå! Ha det, Bernie. Adios!